Jaha, P, livet leker eller? Vi ska leva livet. Livet leker. Vi ska gå och köpa biljetter till Asienresan. Ska ni? Mm. P, är du nykter? Jag tror ingen är nykter innerst inne. Hur var det på erotikmässan P? Fick du stånd på erotikmässan? Vet du, datorn var... Man kan få för en 100. Vet du vad? Datorn var på när jag kom in och väckte honom i brorsans lägenhet. Vet du vad som var på datorn? Sexy black teen nicely fucked. 40 minuter lång film. Så där låg Per på kuppen i sängen. Med mina thaiboxningsbrallor. Okej. Och inga kallingar. Och mina kallingar. Kastade upp dem på scenen igår eller? Visa vad du har för kallingar. Vänta ner med dem. Det är mina sexy pants. Kom kuppe. Då åker vi snuskuppar. Se kuppe. Se sola. Se sola. Hej på det, hej på.